dig. Innerst inne har jag vetat att det fanns någon där för mig. Därför blev jag knappt förvånad när jag träffade dig en dag. Och jag minns ännu de orden som jag sa. Kan det bli vi? Tror du på mig? Jag kommer aldrig svika dig. Vem vill du ha? Vem ska du ta? Anne-Marie, tror du att det kan bli? Oss alla, det är ditt kärleksbud. Ja, så många killar falla och många nya stod i kö. Inte mycket har förändrats, vi är samma nu som då. Därför undrar jag, vet du nu hur det ska gå? Kan det bli vi? Tror du på mig? Jag kommer aldrig svika dig. Vem vill du ha? Vem ska du ta? Anne-Marie, tror du att det kan bli vi? Oh.